Vad heter du? Jag heter Söderlund Rolf. Och vad gör du? Jag gör Ålands pannkaka. Vad gör du just nu? Jag rör nu i ägg och mjölk och mannagryn och salt och kardemumma har jag här. Hur mycket mjölk har du där? Det här är 1,5 liter. Och vad annat har du där? Jag har ungefär 2,25 deciliter mannagryn, en tesked salt, 2-3 matskedar kardemumma tills vidare. Vad ska det vara sen? Sen ska vi sätta dit 5-6 ägg, drygt 2 deciliter socker, 2 deciliter mjöl och sen ska vi sätta den i ugnen och grädda den i 150-175 i varmluftsugn i cirka 20-30 minuter tills den lossar från formen. När pannkakan lossar från formen så är pannkakan färdig och har fin färg. Gyllenbrun. Vad ska man äta Ålandspannkaka med? Viskonkräm och snömos heter det på Åland. Det vill säga vispgrädde. Vispgrädde och Ja, och så lite socker kan man sätta i den. med sviskonkräm. Viskonkräm. Vad är sviskon? Det är plommon som är kokade med kanel. Och så silar man det och så redar man en potatismjöl så det blir en kräm. Jaha, nu är gröten färdig. Vad blir det sen? Ja, då behöver vi sätta in socker. Och det går att sätta dit. Låta det få smälta ner. Tar vi mjölet. Man sätter inte allt på en och samma gång. Nej, då blir det nog klumpar. Där kan man vara med lite ägg också emellanåt. Man får ju ta gröten allt för varm när man sätter i äggen. Så sätter man inte alla ägg på en gång. Lite ägg i gången. Hur ska degen kännas när den är färdig? Det är ju ingen del, det blir tjock gröt ska vi kalla kanske mera för det. Men den ska vara ganska tjock nu i det här stadiet för nu har ju mannagryn och äggen börjar på svälla här nu. Det här är ju varmt nu det här men det ska inte vara för varmt. Och det ska bli en ganska stabil gröt. Och du gör Ålandspannkaka av mannagryn. Ja. Och det är då på Åland så efter en åländsk rätt så finns det ju 2 sätt att göra den på. Och det så sagt vi gör det på mannagryn men sen finns det att göra den på risgryn. Annars samma men man byter ut. Men då måste risgrynen koka betydligt längre då. Mannagrynen räcker ju med att de kokar upp i princip så räcker det att man kokar upp mjölk och mannagryn. Räcker det dra den åt sidan och låta det få kallna en stund så får man sätta i socker och ägg och det. Hur är det kardemumma efter smak? Du gillar kardemumma? Jag gillar kardemumma och gillar man inte kardemumma så minskar man. Jag har nog ungefär 2-3 matskedar då men är man att man inte tycker om kardemumma så mycket så
Så sätter man ju då mindre förstås. Att det här blir ju lite som som bullar med kardemumma i. Att det är ganska mycket smak på kardemumma. Och vad gör du nu? Ja, nu har jag satt dit alla grejer. Nu ska den ner i en lång panna. Och i en sån här lång panna så är det lagom med en normal lång panna med som är hög då. Så 1,5 liter är lagom. En sats. Så det är bara att hälla dit. Och nu har du allt smet i plåten. Japp, och när man skakar att den jämnar ut så man behöver inte kara, den rinner ut. Så tjock ska den inte vara att den inte gör det. Och skulle den vara så får man ju då hjälpa till med. Så den ska i ugnen nu då. Och så från kanten. Jaha, den är färdig nu. Den är färdig nu och den har lossat och den har en gyllenbrun färg. Och jag heter Rolf Söderlund och jag har Anneli och jag spelar med de kort jag har.